Nu är det jag som bestämmer. Nu räcker det. Åh, herregud. Fy fan vad gott. Nu är det bra. Det räcker nu, Alice. Herregud, jag är ju inte bara kvinna, en människa också. Jag måste bara få uttrycka mina behov. Uttrycka glädje, inte strypa all glädje här i livet. Jag måste få vara glad, ha lite sex ibland. Så ska det vara. Så, det är härligt, det är bara livet. Jag vet vad jag känner. Jag känner bara så glädje, jag känner så här. Jag sitter här och blir kåt. Så känner jag. Jag blir bara helt jävla kåt. Nu gör vi så här. Vi passar på. Vi tar allting på en gång. Nu åker vi. Fy fan vad kåt jag är. Jag är så kåt. Skynda dig, kom. Ja.